bli mer rättvist och att det inte ska skapa krig. Om jag fick bestämma fick jag baka kakor med sylt och pepparkakor. Klippa! Leka med våra kompisar, med alla kompisar. Och gunga. Att det ska bli bättre i miljön. Äta godis. Att man inte skulle kriga. Jag ska ge bort ett glas. Att man inte ska kriga och vara snäll och inte säga fula ord. Spiderman-glass. Ingen vill gå till förskolan. Alla ska leka. Spela fotboll. Att alla är värdfulla.